är Klara här. Om ni kommer ihåg så gjorde jag för typ en månad sedan en video tillsammans med Raylex. Och det är då en produkt som hjälper en att sluta bita på naglarna om man biter på naglarna. I alla fall då i den videon gick jag mer djupgående in på vad pennan gjorde, vad pennan var, jag smakade på pennan. It was not great. Men idag tänkte jag då lägga mer fokus på appen eftersom att det kommer till en app till den här pennan som är helt gratis. Jag har ju då slutat bita på naglarna så jag har inte använt appen, men jag har haft appen och läst på den för jag tycker att den är väldigt intressant. Så på appen så finns det då, när man kommer in kan man kolla sina framsteg. Och på det sättet kan du skriva om du har bitit på naglarna den dagen eller inte bitit på naglarna. Och på det sättet kan man få lite olika utmärkelser. Så eftersom jag inte bitit på naglarna så har jag inte fyllt i alla mina. Men jag tror att det här kan vara ett jättesmidigt sätt för er som biter på naglarna att hålla koll på om ni har bitit under dagen. Och det kan vara lite motiverande att få sådana här gula bockar på de dagar man inte biter på naglarna. Eller ja, det skulle jag i alla fall känna. Sen finns det olika inställningar som man kan ställa in påminnelser. Och man kan starta om en utmaning. Ifall du inte biter på naglarna i de här 18 dagarna så kan du ställa om utmaningen om du vill fortsätta använda den här kalendern. Sen finns det också lite information om Raylex i det som vi pratade om i förra videon som jag kan länka ner i beskrivningen ifall du vill kolla in den också. Jag kan till exempel ge den här exemplet. Pekskärmen på din smartphone innehåller lika många bakterier som spolningsknappen på en offentlig herrtoa. Så alltså de som har liksom alltså klickar på en spolningsknapp på en offentlig herrtoa. Det är alltså så många baciller det finns på min skärm på mobilen. Den här är också jätteäcklig. Ett genomsnittligt tangentbord innehåller mer bakterier än rumpan på en gris. Jag vill inte ha en grisrumpa i munnen. Vill du det? Och den här är typ den vidrigaste. Alltså jag tycker det här är så äckligt. Svenskar biter i genomsnitt av 219 kilo naglar per år. Det räcker till att fylla ungefär 3 simbassänger. Jag skulle inte vilja bada där. I alla fall, jag tycker den här appen är sjukt smidig för dig som biter på naglarna. Just för att du får se de här äckliga, liksom, det är liksom bilder och illustrationer. Och det gör ju grejerna mer konkreta och att man blir mer äcklad av dem. Eller det är det så i mitt fall i alla fall. När jag fick hem den här pennan så fick jag hem 3 stycken. Och en av dem gav jag till min kompis Emmy och hon biter på naglarna. Och hon berättade faktiskt för mig idag att hon har slutat, eller hon har inte bitit på naglarna på 5 dagar. Tack vare den här pennan. Och det här är inte något jag hittar på. Nej. Hon sa på riktigt till mig att hon tackade mig för den här pennan och att det har hjälpt henne liksom. Det är hur kul som helst att veta att det faktiskt ger resultat. Det som mer finns på appen är tips och tricks. Och det kan ju vara till exempel, använd handskar på platser där du blir uttråkad och normalt skulle bita på naglarna. Till exempel busshållplatser. Och det här var verkligen någonting som var svårt för mig när jag slutade bita på naglarna. Att varje gång jag kände att jag har inte att göra, bit på naglarna. För man tänker så här, när jag slutade bita på naglarna, de problemen jag tyckte jag hade var att jag tyckte fingrarna såg så äckliga ut. Mina naglar var liksom hälften så långa som just nu. Och i alla fall jag som gör videor hela tiden och ständigt kanske i sminkvideo visar mina fingrar. Eller ni ser ju mina fingrar i videorna. Det störde ju mig väldigt, väldigt mycket att mina fingrar var så äckliga. Och jag vill inte visa upp dem för någon. Och det tror jag faktiskt väldigt många som biter på naglarna kan känna igen sig i. Att, nej men gud, titta inte på mina händer. Åh, vad fula de är. Känner du igen dig? Något som också har hjälpt mig att sluta bita på naglarna är handkräm. Och det kommer faktiskt också som ett tips i den här appen. Att om man använder handkräm så hjälper ju den nagelbanden och liksom huden och skinnet runt naglarna att inte bli mjukt. Och jag är verkligen en sån här person som biter runt naglarna istället för jag känner att det är hårt och kan jag bita lite här. Liksom nagelbanden innehåller ju nästan exakt lika många bakterier som själva naglarna. Så varför gör jag det? Och alltså det här får mig att känna trauma. Jag kommer ångra det här sen. Så både Raylex-pennan och Raylex-appen är enligt mig ett jättebra sätt att sluta bita på naglarna. Och visst, det här är en samarbetsvideo, men jag har testat pennan själv. Den smakar jätteäckligt. Jag har från en av mina närmaste kompisar att hon har sagt att den här pennan hjälper henne att sluta bita på naglarna. Och så är det fler som har kommenterat i min förra video att de har Raylex och att det hjälper dem väldigt mycket. Hoppas att ni gillar den här videon och tumma upp om ni gjorde det, så hörs vi i min nästa. Hejdå!